Den här utbildningen går ut på att man får lära sig en bredd inom stylistyrket. Vi har makeup, hårstyling, style advising och manikyr. Man kan även fördjupa sig inom nagelterapeutyrket. Så det är en bred utbildning. Hej, jag heter Nicole och går hantverksprogrammet med inriktning stylist. Jag har valt att läsa stylistprogrammet eftersom att jag vill utöka min kreativitet och lära mig mycket mer om makeup och hår. Jag heter Anna och jag går hantverksprogrammet inriktning stylist. Jag går i årskurs 2 och det innebär att jag har praktik en gång i veckan. Jag har valt att läsa till högskolebehörighet eftersom jag vill plugga vidare efter gymnasiet. När man väljer att läsa till högskolebehörighet så läser man svenska 2 och engelska 6 i 2. Efter gymnasiet vill jag plugga vidare inom journalistik. Och min dröm är att jobba inom journalistbranschen. Efter studenten vill jag jobba inom handel med fokus på kläder. Även jag har valt att läsa till kurser där jag får högskolebehörighet utifall att jag någon gång i livet vill byta karriär.